Här är det svinöda, det gäller ett badhus. Turista, ja, visst. Ja. Sightseeing, 200 kronor, ja. Ja, du menar Morgan Ullared, hur han skulle ha sett på det här? Ja, jag kanske skulle ha sagt så här. Han var det här? Ja, det... Det har ju blivit dyrt här också i Budapest, men det är ju billigare än hemma ändå. Du säger att jag är sjuk. Oh, come on. I'm also. I'm one of yours.